God morgon och välkomna till en sändning från Rapport. USAs president Barack Obama beräknas alltså landa inom 10 minuter på Arlanda i Stockholm. Och här ser vi Obama jogga upp för trappan och in i presidentplanet som alltså lyfte mot Sverige för några timmar sedan tidigt på morgonen, svensk tid. Och under natten har polisen flyttat omkring 200 bilar från Stockholms gator. Trots polisens uppmaningar var det många bilar som stod kvar parkerade på avspärrade gator. Bland annat nära den amerikanska ambassaden på Gärdet. Och även många cyklar har transporterats bort under natten. Det är första gången som en sittande amerikansk president gör ett officiellt Sverigebesök med vår statsminister som värd. Säkerhetspådraget är det mest omfattande Stockholm varit med om. Air Force One landar nu på förmiddagen på Arlanda. Obama möts av bland andra utrikesminister Carl Bildt. Sen blir det ilfart i kolonn med bepansrade fordon in till Stockholm. Alla på- och avfarter är avstängda. Det blir stora trafikproblem. Det blir ju mycket då frihandel, det blir mycket klimatpolitiken, det blir mycket naturligtvis världsläget. Men genom dagen så finns möjligheter också att få framför annat. Efter en presskonferens blir det besök i Stockholms synagoga för att hedra minnet av Raoul Wallenberg som är hedersmedborgare i USA. På eftermiddagen besöker Obama Kungliga Tekniska Högskolan. I ett bibliotek där böckerna har tagits bort ska svenska snilleblixtar och forskning inom miljö och energi visas upp. Obama kan sedan vila ut på Grand Hotel som nu närmast liknar ett fort innan han tar sig till statsministerns bostad där det blir middag med Finlands president och statsministrarna från Norge, Danmark och Island. Vad får Sverige tillbaka rent konkret komma ut av det här? Ja, det förstår jag att många undrar ändå när trafiken inte fungerar i Stockholm och mycket stängs ner att det kan väcka irritation. Men det sätter Sverige på kartan. Det är byggt på att Sverige uppmärksammas för saker vi faktiskt har gjort. Och en fråga som Obama kan få idag är den om amerikanska NSA:s stora avlyssningsprogram som Edward Snowden avslöjade. För nu säger Danmarks statsminister Helle Thorning-Schmidt att hon tänker kräva besked ikväll. Fredrik Reinfeldt tror att han vet vad Obama kommer att svara och så här lät det tidigare i Godmorgon Sverige. Jag tycker om att Danmarks statsminister Helle Thorning-Schmidt har sagt att hon tänker ta upp den här NSA-skandalen på middagen ikväll. Ja, och även detta har jag fått frågor kring tidigare och då säger han att han öppnar upp för en del av vad det här kan ha varit frågan om. Och vi har också inlett en dialog mellan EU och USA kring datasäkerhet. Det som dock väldigt ofta glöms bort är ju att det inte bara USA som har säkerhetstjänst och underrättelseinformation. Det jobbar alla demokratier med. Det viktiga vill jag då säga det är att den är lagbunden och att den har bra kontrollmekanismer omkring sig. Det har vi också fört en diskussion om här i Sverige och det antar jag att Helle Thorning-Schmidt tycker också i Danmark. Nu får jag precis besked om att Barack Obama har landat på Arlanda precis i denna stund, några minuter tidigare än planerat. Och vi kommer att återkomma till det här under dagen och sända extra sändningar hela dagen om hans besök i Stockholm. Så till en helt annan nyhet. Flygbolaget SAS redovisar en vinst före skatt på 1120 miljoner kronor för perioden maj-juli. Det kan jämföras med en vinst på 726 miljoner kronor motsvarande period i fjol. Så ska vi avsluta med den här nyhetssändningen med en väderprognos. Den inleds med en hel del dis och dimma på morgonen. Till mitt på dagen är det överlag bara stackmoln kvar och solen dominerar. Mest moln blir kvar i Västra Götaland och Svealand och i Lapplandsfjällen där det lokalt förblir molnigt. Annars får större delen av landet en vacker septemberdag. Vindarna blir svaga från omkring syd. Och president Barack Obama har alltså landat på Stockholm Arlandas flygplats. Och nu lämnar vi över till Marianne och Claes som leder Rapports extra sändningar här i SVT 2. På återseende.